är tillbaka. Våran lilla YouTube-semester är över. Och den gick snabbt. Herregud. Jag vet inte, har vi varit lediga 4-5 veckor? Det har bara gått i ett. Alltså från en sak till en annan sak till nästa sak. Även fast vi sa att den här sommaren ska vi inte planera någonting. Vi ska inte ha några planer. Men det blev grejer ändå. Som avlöste varandra hela sommaren. Vi har bara stressat oss igenom sommaren. Så att, om jag ska vara ärlig, vi har inte haft den här underbara carpe diem, mysiga, fantastiska sommaren som man tror att alla har. Vi har stressat oss igenom den. Överlevt. I alla fall. Men ja, och vi har precis haft magsjuka också. Så att, den har vi också precis återhämtat oss ifrån. Ja, men vi är tillbaka. Och vi är lite sega. Så ja. Häng med som vanligt. Ni vet hur det funkar. Ska se vart resten av familjen är. Äntligen lite härligt väder så vi kan vara ute överhuvudtaget. Men gud. Kolla vad mycket det är. Wow. Mamma, wow. Kan vi plocka körsbär? Kan du spotta ut kärnan själv? Ja, det kan hon. Kan du det? Vi ser det. Kladdig, men du har klarat på mig. Kan du spotta ut kärnan? Var tog kärnan vägen? Fötta. Nej. Fötta. Försvann den? Nej. Får spotta ut kärnan i den då? Pappa sa ju att du hade lärt dig det här. En av tio kanske. En av tio. Vart är kärna? Där kom kärna! Vet ni vad det är för dag idag? Torsdag. Ja, men det är alla systrars dag idag. Oj. Är ni systrar eller? Mamma. Är det? Vad gör vi? Hur ska vi fira det då? Lika stora. Alla kiss! Bra. Här är två tjejer som ska jobba idag tydligen. Vad är ni ska göra? Ska ni plocka körsbär och sälja, sa ni? Ja. Okej. Selma och Tvea håller på att jobba med att plocka körsbär, sa de, och då skulle vi inte störa. Oskar klipper gräset med Elsa, så då tänkte jag att jag kan passa på att måla lite pärlspont under tiden. Ett ständigt målande här hemma. Mycket pärlspont. Ska upp. Okej. Okay. Selma och Svea ska gå till gammal farmor och fråga mor om hon vill köpa körsbär. Som hon plockar. Selma ska spara till en häst. Jag har ju redan en häst. Vi börjar betala av den först. Det behöver inte bli. Det ska kosta 10 kronor. Vi köper många du. Regna igen. Selma och Svea sålde alla sina påsar. Eller gammal farmor ville köpa alla påsarna, men de fick inte köpa den sista påsen för Svea får väl sälja den till farmor. Och sen kom farmor förbi faktiskt och lämnade massa honungsburkar som jag ska fixa mig ikväll. Och då köpte farmor den också. Så nu har de tjänat sina pengar idag på sina körsbär. Och nu tänkte jag att jag skulle ta och måla och grejsa. Det regnar, så jag kan inte måla. Och det var väl det jag kunde göra till renoveringen idag, så att jag ska ta och börja göra lite jättesen lunch medan Elsa sover. Selma och Svea har sin vilostund och kollar på lite tv inne. Det är typ den här stunden på dagen som vi brukar kunna få någonting gjort här hemma, när vi har tre barn hemma. Så Oskar är inne och fixar och skivar inne i köket, för att imorgon kommer det en murare, tror jag att han är.
och ska fixa lite grejer. Och då hade inte jag något annat att göra. Så att jag tar och gör mat. Nu ringer någon här till mig. Och nu är det klockan jättemycket. Det har blivit väldigt mycket så under sommaren. Att vi äter sen frukost. Det blir väldigt sen lunch. Och då blir det bara lunch och middag i ett lite grann sådär. Och så äter vi kvällsmat. Så att nu ska jag göra kött. Vi var och plockade svamp i skogen igår. Och det här är bara hälften. Vi gjorde kantarell toasts igår också. Och då tänkte jag, jag gör köttfärssås och spaghetti. För Selma vill jättegärna ha köttfärssås idag. Med färs med kantareller i. Hej! De här Krygegårds hönshus maranerna. Det här är i och för sig kycklingarna, kom ihåg dem. Hej! Ja, du sa. Nej. Jag tittar på. Det går en kräcka här förstås. De är, det är de här. Inte blyga, inte. De hänger liksom som en hund under Elsas stol när hon äter. Så de har pickat mig i tårna också. Är det för att jag inte får någonting? Ska vi se om vi kan. Aj, det var mitt finger. Au. Oj, det blir mycket mat för dig alltså. Kommer du bli mätt? Kantarell, köttfärssås, men... Jag höll på att picka på mig. Ut med er! Men kan ni gå bort någon gång? Oskar åkte precis iväg nu för att han insåg att han behöver ha lite mer material för att kunna fortsätta i köket. Vilket betyder att jag är fast med tre barn. Vi hade egentligen tänkt att vi skulle ta en tur ut i skogen och plocka hallon, men det är bara att glömma. Eller så är jag på tråkigt humör nu när hon är extremt gnällig. Alltså jag kan inte sätta ner det på golvet ens utan hon gallskriker. Men det kan ju vara lite så ibland. Speciellt när de har varit sjuka. Alltså att de vill ha lite extra närhet liksom. Grattis alla systrar! Skål, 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 skål! Jag är också en syster. Vet ni att jag är en syster? Elsa tycker jag är god. Då kör vi med påt igen. Barnen leker. Bara passa på. Herregud vad mycket målar här. Grundmåla. Sen målar jag dem en gång med färg. Och sen målar jag allting där uppe på väggen en gång också. Ohoho. Nej. Nu börjar det regna igen. Alltså, jag hinner bara börja. Det är någon som fan inte vill att jag ska måla. Jag har glömt att visa er köket. Det har kommit, men det är så segt. Alltså det är så mycket som så här. Man ska göra en grej. Vänta på att någon ska komma och alltså en elektriker ska komma. Så gör man nästa grej och sen väntar man på att någon som ska komma och mura ska komma. Sen måste jag måla lite mer och så regnar det lite grann och så. Ja. Men så här ser det ut just nu. Jag har bara ställt allting där det ska stå. Däremellan ska det vara en diskmaskin. Och det här är liksom integrerad diskmaskin så att den är där i luckan. På den. Här är köksö. Och där ska ugnen vara. Och sen så ska det vara en skiva som går ut. Det kommer vara en text i det här. Så går den ut 30 cm. Ska vi ha pallar där? Vi är så fruktansvärt nöjda med det här köket. Alltså det är så fint. Det är så ordentligt gjort. Massiva grejer. Tunga pjäser liksom. Alltså det är så fint gjort. Alltså alla detaljer på varenda nivå liksom. Åh, jag är så nöjd. Och här står resten av köket. Kyl och frys. Eller ja, kyl och frys står ju här. Men de ska ju in i de här skåpen. Det här överskåpet är ett skåp som ska stå där uppe på sen som är från bänk nästan hela vägen upp till tak. Och det här är ett sovskåp som ska sitta ovanför det skåpet, på väggen där. Och det här ska ha också täcksidor på sidorna med de här som går ner på sidorna och ner ända ner i bänken. Så det är så vackert. Så här. Det här är linoljefärg så att det har liksom inte härdat än färgen. Men kolla, så det är så vackert.
Träet här inne är behandlat med vitpigmenterad linolja, tror jag. Och när köket sen är på plats och det är spacklat och klart, då kommer det en hit och som de har skickat från företaget då, Kulladal, och ska måla köket. Vi är så nöjda. Här företagets logga på lite metallbricka här. Och så är det i den här lådan som är bredvid ugnen på köksön, så har vi så här knivställ. Och i den här lådan som är vi skrapar ner. Här kommer spishällen vara. Så här kommer vi ha såna här kryddinsatser. Så jag ska ta och fixa lite grann med våran honung, för att nu på lördag, eller ja, lördagen som har varit för er redan, så är det någonting i våran by som heter bonddagen. Och så är det är lite så här traktorrace, det är lite tävlingar, de säljer kolbullar, hamburgare, det brukar vara lite försäljning av typ så här ostar, lite chokladjul, så är jättetrevligt för både barn och vuxna. Och så ska vi sälja vår egen honung. Vi gör ju honung tillsammans med Oskars föräldrar och en granne. Så att vi har kupor hos oss och de har lite kupor. Och så slår vi ihop allting och gör allting liksom tillsammans. Nu ska jag sätta etiketter på vår honung. För att alltså jag har en tjej som ska göra, designa och ta fram fina etiketter till vår honung. Men vi hann inte det tills på lördag. Så nu har jag gjort superenkla, supersnabba små etiketter som bara ser ut så här. Och jag skrev ut dem på vanligt A4-papper. Ska limma fast dem med mjölk. Tydligen så är det jättebra. Och jag har testat på en burk här precis nu. Där. Så vi har ju typ 100 burkar då. Så att det här lär väl ta hela kvällen. Så nu ska jag slå på en dokumentär om en tjej som har överlevt en hajattack. Där utanför kommer vår diskmaskin. Då ska vi så skönt att diska i maskin. Då var det bara på igen. Vi slog hö innan vi blev magsjuka. Och då lånade vi balvagnar. Och sen mitt i höhämtningen, när vi nästan var klara, så började det regna. Så då körde vi bara in liksom hövagnarna i en lada. Och där har de stått sen efter att vi blev magsjuka. Och nu vill de ha tillbaks balvagnarna, så vi måste tömma dem snabbt. Vill du komma ner eller? Nej. Nej, jag vill inte sitta där fram. Jag tar en andra, ja. Ja, men jag tänker att vi kör ner till den. Vänta mamma. Kan stå här då? Jag är med dig då. Ja, men jag ska bara köra mig till den andra. Vad var det han säger? Jag ser inte.
hoppar ni på höbalar? Ja! Nu kommer nästa lass. Hej smörlis. Finare. Oj. Här inne. Ska det vara en... Hörna. Den ligger på ägg. Där är den. Jag vågar nog känna. Är det då? Se vad hon säger. Titta. Åh, stackars. Jag har hö överallt, ja. Ja, det har jag med. Det hade jag det också. Jag ska åka till Sunne för att Selma ska köpa present till en vän som ska på kalas hos imorgon. Och ja, så vi passar på nu för att Elsa sover. Oskar håller på och hjälper muraren inne i köket. Så vi passar på. Och sen tänkte jag, jag hade egentligen tänkt att vi skulle göra pizza till middag ikväll. Men jag glömde göra en deg i förrgår. Jag glömde göra den igår också. Så att jag tänkte att vi kanske köper en färdig pizzadeg. Ja, jag tänkte det. Jag tänkte att vi parkerar här inne på Coop här. Så då, ska vi ta och gå och äta lite sushi? Ja. Vi går här. Vi lyxar till det lite grann idag och har gått in på sushi-restaurangen. Ska käka lite sushi. Så här en fredag med barnen. Ja, så himla gott. Mums, mums, mums. Får jag ta en wasabi? Jag gillar ju jättestark, ja. Förra gången vi var här stoppas vi in hela wasabi-klumpen i munnen. Det här var inte gott. Wow, vad gott då. Jag tror det var avokado. Tror du det var avokado? Aj, aj, aj. Gud vad vi har flängt runt. Köpt presenter. Vi köpte en typ av liten robot. Som kan gå. Den tror jag blir bra. Och så var vi åt sushi. Och sen var vi in på Coop och handlade lite grejer. Och sen så ringde pappa och ville att vi skulle köpa putsbruk. Så var vi in och köpte det. Och när jag var i Sunne så fick jag 3 meddelanden. Såhär, nu finns ditt paket här. Och nu finns ditt paket där. Så jag var till 2 olika ställen och hämtade ut paket. Vet ni vad det är för någonting jag hämtade ut? Nej. Det är saker till ert kalas. Ni ska ha kalas nästa vecka, ni. Det är nästa vecka. Så vi ska göra inbjudningskort idag och skriva välkommen till Selma och Sveas födelsedagskalas. Nu ska vi på en liten cykeltur till farmor och farfar. Oskars föräldrar har åkt på en liten tur med ena hästen. De skulle på någon sån här nordsvensk hästdag eller något sånt där. Så att vi ska ta hand om Sam, som också då är våran häst. Så att vi ska ta och cykla dit lite grann. Hon är där, mamma. Hon är ja, cykla dit. Ta hand om Sam och åka lite skit kanske. Sådär ja. Bra, titta. Jag brukar kämpa på, men jag brukar faktiskt råka guppa med tillräckligt. Ja. Hej Sam, usch, usch, usch. Vad flugor det är här då. Vad är det så mycket flugor på dig?
det är mysigt här inne. Hej. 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 Gud vad mysigt. Var det hjälmen då, Elsa? Svea. Elsa heter du. Hej kusina. Snart hemma. Nu ska vi åka iväg och bada. Gud vad vi förlänger idag känner jag. Men barnen har tjatat om att få bada hela dagen. Och de har varit så himla svettiga och griniga efter att vi cyklade. Så att nu ska vi åka och bada. Vi har varit så himla varma när vi cyklade. Så nu tänkte vi att nu tar vi en mysig kväll vid vattnet. Och så har jag tagit med pizzaugnen. Och så köpte jag lite pizzadeg på affären. Så... ja, får se hur det går. Innan alla bryter ihop. Oj. Ja, sönder. Oj. Pappa, fan vad du ska grilla, Oskar. Ja. Ett 10 kilo grillbuketter här i. Ja. Så, kan du inte hälla över lite i en papperspåse och slippa ta med allting? Nej, jag kan gå flera gånger och hämta. Nu är jag här. Mm. Pappa tagit med sin tändare som är slut. Men, funkar ju ibland. Det blir ingen pizza. Alltså det var så varmt och skönt och soligt hemma. Och så åkte vi till sjön nu och här blåser det. Elsa och Svea har doppat sig och fryser nu liksom. Och vi får inte eld i pizzaugnen för att Oskar har tagit med en tändare som typ är slut. Man får en liten låga ibland och den typ blåser ut direkt när den kommer. Så vi har packat med oss så mycket grejer. Helt i onödan. Så nu vet jag inte, alla fryser typ nu. De andra badar lite grann men vi får väl ta ett dopp och sen packar vi ihop och åker hem och gör... Vad är du? Pillar min lek. Lite tusig. Lite tusig, liten skalbagge. Simmade vattnet. Oj! Wow. Bubblor där under! Ska vi hoppa tillsammans samtidigt, Emma? Jag måste... Akta dig, Svea, lite då. Handduk nu! Ta, hoppa i, håll varandra i handen och hoppa i oss. Nej, jag måste sätta handduk! Så simmar du. Vi är hemma, barnen har fått kvällsmat, vi har nattat dem, äntligen, det var så himla grinigt där en liten stund. Nu har ju vi en liten kvällslista, vi har startat pizzaugnen, det tar ju ett tag att värma upp den. Oskar har gått över till sina föräldrar och ska ta in hästen. Vi har lilla kvällsgöra-listan här, så vi behöver ta tag i idag. Men först och främst måste vakta. Ja, ni ser ju, det är saker överallt här alltså. Nu ska vi försöka laga pizza här utan kök. Men vi har ju allting packat här i så att vi håller med oss allting till sjön. Vi ska göra oss en specialpizza. Ricottapizza. Ser bra ut. Ja, den här det ser ju fint. Ja. Oj, men du släpper inte ut massa. Nej. Jag tror att det är... Jag ska se. Jag tror att det var Benjamin Ingrosso. Ska vi se. Ja. Det är ett recept från Benjamin Ingrosso. Tror jag. Och jag har då sett det hos Mat och Maräng. På Instagram. Det är en pizza med... crème fraîche. Och pecorino, parmesan, ricotta, citron... flingsalt, svartpeppar, olivolja och inget tomatsås och så. Så den ska vi testa. Gud vad massa gott du packar med till barnen och oss. Mm.
Vi kör den här. Vi brukar alltid göra bakom en Fridas napolitanska pizza. Den degen är så bra. Men den här är väldigt bra också. När man har inte gjort någon egen deg. Så är faktiskt den väldigt god. Här på sidan av mig har jag ett litet bord. Här ska jag baka pizza. Ja. Mysigt. Oskar ska lämpa salt och peppar. Nej, min parmesan. Så i och med citronsmaken så förväntar man sig att det ska vara en sockerkaka. Typ. Va? För sockerkaka smakar citron? Ja, men ibland så har man ju citronbeter i sockerkaka. Så du blev förvirrad? Ja. Ja, det var gott. Jag tyckte det var god. Va? Gillar den? Jag älskar parmesan. Den kommer efter en liten stund. Citronen tar över egentligen. Citronen? Hur är det? Smakar det mycket citron på dig? Ja. Vi får ju lite mat i magen i alla fall. Hött. Regn. Servat traktorn och tankat den inför morgondagens traktorrace. Jag har bara städat, tvättat, hängtvätt, städat nedervåningen. Måste städa badrummet nu också såg jag. Och fixat lite grann inför försäljningen av honung imorgon. Oj vad grön jag blev. Jag som hade köpt renoveringsgodis tänkte att jag också ska renovera, mysa, dricka något gott, käka lite lösgodis. Det blev städgodis istället. Tvätta, hänga tvätt och ska fixa det traktorn. Fixa saker till bordet när vi ska ställa honung. Har jag den där som jag tänkte jag ska vända upp och ner och ställa upp på lite fint. Så ska jag ta fram en vas och plocka lite blommor imorgon till mig. Städa vardagsrummet gjorde jag. Just det, jag måste fixa ett swishnummer till imorgon. Och sen när vi var klara med allting så tänkte vi att då renoverar vi, men klockan är 23. Så här blir etiketterna. Och de sitter faktiskt väldigt bra, men inte för bra. Så att när man vill göra rent burken, använder den till någonting annat, så får man jättelätt bort den här om man bara löser upp det med vatten. Ett lite mer miljövänligt sätt
Att sätta fast etiketter om man inte vill. Eller ja, mot lim då. Jag sitter ute på verandan. Det var så himla mysigt. Egentligen sitter jag här för att jag väntar på Oskar för att han skulle duscha och jag vill inte gå ut i magasinet till barnen innan han kommer, för då blir det liksom dubbelt med ljud så att de kanske vaknar, så det är bättre att vi går ut typ tillsammans. Och vi la ju dem där ute för att vi hade förhoppningar om att vi skulle hinna renovera ikväll. Det hann vi ju inte. Det har varit så himla mycket olika grejer att fixa med nu när det är bonddagen imorgon och ja, det var så mycket att fixa med innan dess. Och sen är det alltid när det är bonddagen så kommer det alltid hem massa folk till oss och hälsa på. Och vi ser hur det ser ut. Så då kände jag att då måste vi städa huset så att det ser någorlunda okej ut. Även fast det är totalt renoveringskaos i varenda rum. Och jag känner bara att jag vill bara bli klar med det här köket någon gång nu. Så att jag kan börja typ få ordning på mitt liv. Just nu känns det som att bara allt annat bara så här fallerar. Jag skulle liksom behöva tvätta mattan i vardagsrummet och soffan och så här, men det är ingenting annat blir gjort för att vi fokuserar så mycket på köket liksom. Så det känns som att allt annat bara så här förfaller typ. Och jag tänkte jag skulle avsluta med att svara på en dagens fråga som lyder: när beräknas vi vara klara med köket? Och jag har typ hela tiden så här skämtat om att jag blir klara till jul är mitt mål, men alltså jag vet inte ens. Ja, det kanske är ett rimligt mål för att det är så mycket grejer på grund av pandemi och krig och sådär som gör att många saker som vi har beställt har 3-4 månaders väntetid. Bland annat våran diskho som vi har beställt, ugnen som vi har beställt. Så att, och jag är ju en sån att jag vill ju vara helt klar innan man liksom flyttar in i köket. Jag vill liksom inte börja använda köket innan, alltså när det bara är halvklart liksom. Så att ja, jag vet inte. Jag hoppas ju, alltså nu kommer vi ju köra på. Nu har vi inte hunnit så mycket renovering idag. För att vi hade så mycket annat att pilla med på grund av bonddagen imorgon. Men annars så kör vi ju renovering hela tiden. Så förhoppningsvis nästa vlogg så kommer vi kunna renovera lite mer. Jag ska visa er förresten vad muraren gjorde idag. Här. Så nu har han murat upp en vägg där. Det var ju bara en glip där förut. Här ska vi ha ett serveringsskåp emot där sen. Och varför vi har gjort så och inte bara byggt en vanlig trävägg, det är för att den ska putsas sen. Så att det passar mycket bättre till vid spisen när man eldar där och det blir varmt och sådär. Så att det liksom inte ska ta eld i väggen där helt enkelt. Så det är som en säkerhetsgrej för vedspisen helt enkelt. Men på den här sidan så kommer det inte synas någonting. Här ska vi klä in och ställa skåp sen. Nu ska vi gå och sova så vi orkar med morgondagen. Tack för att ni har tittat. Jag uppskattar jättemycket att ni tittar och att ni gillar, att ni kommenterar och prenumererar. Vi ses igen på söndag.